Hur fungerar en bas då? Jo, en bas har vi redan berört genom att vi har tittat på att så fort det finns en protongivare så finns det också en protontagare. Och i vårt fall när vi har haft en syra och så vi stoppar det i vattnet så har ju då vattenmolekylen fungerat som, eller vattenmolekylerna fungerat som protontagare, det vill säga baser. Men på samma sätt så kan vi alltså stoppa baser i vatten då vatten då kommer fungera som protongivare istället. Så att vi kan ta ett sådant exempel där vi tar ett generell reaktion hos baser. Det är fortfarande en protolys vi pratar om. Är det? Det är fortfarande en protolys. Men vi har alltså en protontagare. Och protontagaren då är en bas som vi skriver som bes, som är base eller bas på svenska men base på engelska. Så har vi då tillsammans med vatten. Och eftersom basen definieras då helt enkelt som protontagare så kommer alltså vattnet tvingas lämna ifrån sig en av sina vätejoner och vi får helt enkelt den motsvarande syrajon eller basjonen här nu då kommer då bli HB+. Eftersom det är vätejonen som sätter sig på basen här nu. Och vi får då någonting som kallas för hydroxidjoner. Observera nu att jag har omkastat platsen på väte och syre. Och det gör man helt enkelt att för att det är mera praktiskt att göra på det sättet när man ska göra reaktionsmekanismer. Så att man skriver alltid hydroxidjonen på det här sättet. Och då är, den här är viktig. Därför att det är den som talar om att det är basiskt. Så att till skillnad mot oxoniumjonen då, som talar om att någonting är surt, så talar hydroxidjonen om att det är basiskt. Det här gäller ju då för alla fall. Här är ju då, har den här en bas 1 och det här är en syra 2 då. Och då är det här alltså syra 1 och det här är bas 2. Så att den här basen tar upp en vätejon och bildar syra 1 helt enkelt, som är det korresponderande syra-basparet här nu då. Och då kommer alltså vattnet fungera som protongivare och det bildas alltså hydroxidjoner som då motsvarar då bas 2. Det vill säga att de är motsvarande. Det här är en väldigt stark bas då eftersom vatten är en extremt svag syra. Så att på samma sätt som oxoniumjonerna är en extrem starka syror. Eftersom då vatten är extremt svag bas. På samma sätt så är vatten lika svag syra. Så kommer då hydroxidjonerna vara motsvarande styrka på bas då. Helt enkelt. När vi pratar om då starka baser då. Så har vi redan nämnt ett exempel där vi hade alltså karbonatjonen som en stark bas. Och den kan alltså då ta upp protoner då i två steg. Så att om vi har då en som vi använder då natriumkarbonat och löser det i vatten så får vi natriumjoner plus karbonatjoner på det här sättet. De här karbonatjonerna, de kan reagera med vattnet. På det här sättet. Genom att ta en proton från en vattenmolekyl så får vi alltså vätekarbonatjonen plus hydroxidjonen här. På det här sättet. Det här är också i AQ. Helt enkelt. Och sen så kan ju den här då som vi har nämnt tidigare, vätekarbonatet
reagerar med vattenmolekylen och bildar då kolsyra. Och kolsyran här då, den kan alltså sen avges som koldioxid och vatten. Så att har vi natriumkarbonat och löser det i vatten så kommer det helt enkelt avges koldioxid eftersom kolsyra bildas. Och det här är då i det här första steget så är det väldigt liten jämvikt, det vill säga att mesta av karbonatjonerna kommer faktiskt att protoniseras eller kommer att protoniseras då. Medan då nästa steg kommer vara en betydligt starkare jämvikt helt enkelt. Och det här är då en, på samma sätt som det är två protonisk syra, så är det här då en tvåstegs protolys utav karbonatjonen helt enkelt. Så då blir karbonatjonen först och sen är det vätekarbonat som tar upp en proton så här. H+. Så. Ska vi göra det här rätt så ska vi skriva AQ här. Och den här kan vi också skriva AQ på. Den här kan som sagt vara avge koldioxid och vatten.